Jag är från Kvinnor för fred i Kiruna. Och sedan, redan då 2004 läste vi i vår lokaltidning att regeringen skulle sälja ut vårt län till internationella övningar. Så vi, Kvinnor för fred i Kiruna, som inte var så många, försökte gå ut på torget och protestera. Och vi stod där med våra plakat. Men vi kände oss väldigt ensamma i med våra protester. Men sedan har vi försökt sprida vad som händer här uppe i norr. Vi började med Kvinnor för fred som är ifrån Kiruna i norr till Malmö i söder. Inte alla städer, men många. Och Svenska fredskommittén. Och så fick vi kontakt med OFOG. Och då hände någonting. Och det här är nu tredje året som vi är här. Och det känns väldigt bra att så många är här nu och protesterar med oss. Och det känns att vi inte är ensamma längre. Och jag hoppas att vi blir kanske 10 000 nästa år.